Ja, men då får vi peppa upp oss, Kerstin. Ja, okej. Välkommen till Bauenpodden. Jag heter Ines Abrahamsson, jag är journalist, jobbar som rektor och är författare och förstås handledare till Bauens teori. Och vid min sida har jag Kerstin Sofia Andersson. Jag är beteendevetare och ekonom och har jobbat som handledare utifrån Bauens teori under väldigt många år. Båda har vi haft nytta av Bauens teori, både privat och yrkesmässigt. Och vi har startat den här podden för att vi tycker att för få känner till teorin. Vad är din erfarenhet, Kerstin? Ja, det är precis det. Varje gång, fastän jag håller på i närmare 3 decennier, så när det kommer in nya människor har man ingen aning om den här teorin. Och jag tycker den är alldeles för viktig för att inte fortsätta att sprida den. Vad är det för någonting som du har tyckt var viktigt med Bauen? Vad har han gett dig? Ja, alltså det har ju flyttat perspektivet från individen, från mig som ensam individ, till mitt stora sammanhang som jag är beroende av. Det har varit det absolut första och som, väldigt viktiga i teorin, tycker jag. Och för mig har det varit väldigt viktigt att förstå att det inte handlar bara om mig, utan att hur jag har danats av mitt sammanhang. Alltså vilka strategier jag fick med mig, vilka förväntningar som låg outtalat på mig redan från liten bebis. Och just styrt hur jag fungerar i vardagen och på ett sätt som jag inte har varit medveten om. Och tack vare Bauens teori och hur man har tittat på det här så har jag förstått känslan av det sammanhanget då. Och jag tänker att det här har man ju pratat om väldigt mycket i annan forskning. Hur viktigt det är att förstå sitt sammanhang. Man har inte tittat på familjen och släkterna och som finns med precis. Där är han ju unik, Mary Bowen. Att han går från att hålla koll på sammanhang horisontellt, alltså går han uppåt i det emotionella systemet, i släktsystemet. Det är han ju ny. Han är ny med det synsättet. Det är en teori som handlar om emotioner. Och det är också nytt att man har ju pratat om så mycket annat, tänkt det ena och det andra som ska försöka förklara när det blir konflikter mellan människor. Men att så tydligt ta reda på det emotionella sammanhanget. Alltså vad händer omkring människan som har konflikten och så i det, runt omkring. Och när vi pratar emotionella sammanhang i Bowen-teorin så pratar vi inte om känslor primärt, utan vi pratar om de här instinktiva reaktionerna. Och för mig var det ju också en grej. Att när man ska gå handledning eller lära sig mer om Bowens teori så handlar det inte om att man ska bryta ihop och komma tillbaka, utan det handlar mycket mer om att förstå både styrkor och svagheter som man har inprogrammerad. Och att man använder sig, alltså det var faktiskt en sak som verkligen, jag hade ju jobbat med handling med människor tidigare under ganska många år, men att man satte fokus mot fakta omkring i det sammanhang jag fanns. Och med hjälp av fakta kunde man börja förstå hur människor hade reagerat. Det var liksom inte att man gick in och började titta på vilka svårigheter. Jag har ju själv gått i annan terapi där man pratar om känslor och varifrån de kom, men inte med fokus mot fakta i sammanhanget. Det tyckte jag var väldigt avgörande för mig när jag började arbeta med det som handledare också. Och det kan man ju säga att det är ju inte så att man inte förstår känslor eller att man inte ska känna känslor. Men det handlar ju om att förstå varför det blev som det blev. Och hur förutsägbara vi människor är och hur förutsägbart det blir i vissa system att man gör en si eller en så. Och jag kan tänka på, om jag bara tänker på min egen del, så till exempel så var det ju förbjudet att inte vara smart och ganska duktig. I våran historia så hade vi en farfars far som borgade bort ett hemman kan man säga. Och det är klart, ifrån och med det fick du inte göra några dumheter. Nej, precis. Och det intressanta var att ingen har pratat med mig om det. Nej, och det är ju också en överlevnadsstrategi. Det är ju tystnaden. Och som man, hur genomgripande det har varit, alltså att man tror att
man ska vara tyst om svåra händelser, att då försvinner de. Medan det är ju faktiskt är tvärtom, då ökar ju pressen istället. För man läser ju ändå av att någonting har hänt i det sammanhang man är. Kan du ge några exempel, Kerstin? Ja, verkligen. Det kan jag göra. För jag har levt i en familj och med en mamma som dels förlorade sin mamma när hon var 12 år. Och sen också att mina föräldrar separerade. Jag visste inte att jag hade en mormor. Jag visste inte namnet på henne. Hon hade alltså försvunnit när mamman då var inlagd på sanatorium själv för TBC. Men hon kunde ta upp att mamman hade dött i samma sak. Det fanns inte i våran medvetenhet, någon av oss. Och det här har jag ju fått jobba jättemycket med, att ta reda på vad som egentligen hände. Och så vilken befrielse att förstå det här. På vilket sätt befrielse? Ja, att jag börjar förstå att det handlar inte om att hon inte såg mig. Hon var ju fortfarande i sorg. Hon hade aldrig egentligen fått sörja ordentligt. Hon hade distanserat sig från de smärtsamma händelser som hade hänt i hennes barndom. Och kunde inte, det var så smärtsamt. Och morfar gjorde exakt likadant. Han tappade ju sin hustru. Morfar stod mig ju också så nära. Han pratade aldrig om detta. Vad hände när du fick veta? Ja, det har ju varit en otrolig förändring i mitt liv, verkligen. Att ha en tillit till mig själv och se mig själv, inte som att jag, att jag var värd någonting. Jag förstod min mamma också på ett helt nytt sätt. Kunde se varför hon gjorde på det sätt som hon gjorde. Inte att hon bara alltid var tyst och inte delade med sig och så. Det var otroligt avgörande för mig. Jag var ganska gammal när jag också hittade igen det här. Men det har ju ändå varit otroligt viktigt. Både för hur jag har kunnat förhålla mig till mina egna barn. Att jag är mycket mer öppen. Jag har ju ärvt hennes beteende. Jag har ju också varit tyst. Så att när jag börjar fatta det där har jag ju kunnat medvetet. Jag får faktiskt ta mig själv i kragen och tänka, det här behöver jag ta upp med mina barn. Det här behöver jag berätta för mina barn. Så de vet om historien och inte behöver hitta på och fantisera om vad egentligen som ligger bakom min tystnad. Du har berättat att du hade depressioner före. Just det. Förändringen har du kopplat till Bowens teori. Kan du säga något om det? Ja, absolut. Det är ju så intressant att börja kartlägga sitt eget liv på det här sättet. För jag var på något sätt så tudelad. För utåt sett så var jag ansedd som otroligt kapabel och kompetent och gott självförtroende och allt det här. Medan jag brottades med, jag utvecklade ju depressioner som jag fick söka hjälp för. Idag förstår jag ju hur det har uppstått där. För att jag hade en mamma som var sjuk från det jag var 5 år. Och fokuset mot henne, det var henne jag skulle se. Och då blev jag belönad. Om jag inte såg henne, då var hon bara tyst. Alltså jag fick ingenting tillbaks. Så att jag blev ju ingen i princip om jag inte såg andra människor. Det var ju väldigt tydligt. Och det urholkar ju ens självförtroende, eller självkänsla i alla fall. Det här brottades jag ju med ända upp till jag gick i terapi. Och det var ju hjälp för stunden, det måste jag säga. Men det var ju när jag fattade att just det här som jag sa tidigare, att min mammas tystnad hade inte med mig att göra. Utan det hade att göra med hennes smärta och hennes sorg som hon inte kunde röra i. Och förmedla till oss vad egentligen som hade hänt i hennes liv. Och det hjälper ju till att då blev jag ju någon. Då förstod jag ju plötsligt. Jag kunde i alla fall börja se på mig själv med andra ögon. Inte att jag var bortvald i alla fall. Jag tror att de flesta människor känner igen sig på något sätt i det här som vi berättar. Min historia, den är ju att jag blev ju född in i en familj som var verkligen i kris. Och i den här Bowens teori så pratar man ju om att man ska se hur det var i familjen 1,5 år före man föddes och 1,5 år efteråt. Jag kan säga att de var på väg att separera, så om inte jag har blivit till så skulle de ha varit separerade. Ja. Och när jag frågade min mamma hur kändes det, så tänkte jag ju förstås på hur kändes det att bli med barn.
Och då svarade hon, du gav mig ändå tröst. Ja. Så att jag förstod att min uppgift från bebis var att ge mamma tröst. Och jag hade en god och fin och snäll mamma som de flesta mammor är. Men det blev ju också så att jag hela tiden skulle se till att atmosfären var bra, att det var trevligt runt omkring mig. Jag blev ju liksom den som lättade upp stämningen i allt. Och jag blev också den som bar runt på människor runt omkring mig i vuxet liv som kanske inte ens ville bli buren. Jag trodde att jag skulle rädda Gud och alla. Ja, precis. För jag tänker det att vi utvecklar ju då direkt så tidigt vi har ju utvecklat, både du och jag, en sån otrolig förmåga att kunna se vad människor behöver. Genom att det var det enda fokus som belönades. Och det är ju ingen tillfällighet att både du och jag arbetar med det vi gör. Att våran förmåga och lyhördhet mot andra människor har ju hjälpt oss i våran roll som handledare. Och idag kan jag ju göra det på ett professionellt sätt, men förut så gav jag ju upp för mycket, och du också. Så fort stressen steg, det var den lösning jag hade, det var att se vad som behövdes utanför mig själv. En del i den här teorin är ju stress, alltså han fokuserar ju mot både kronisk stress. Jag tänker för dig är det ju så tydligt när du berättar om din farfars far som gick i konkurs, hur man bär med sig stress från generationerna innan, alltså den kroniska stressen som också faller ner på oss, även om vi ingenting har gjort i det sammanhanget när den uppstod, så får vi bära den ändå. Och jag ska berätta mer i kommande avsnitt om min farfars far, för det var ju inte så att det var en slump, utan det var ju många faktorer runt omkring det sammanhanget också. Jag tänker så här att den här serien som vi kommer att ha nu, den kommer ju att handla om Bowens teori. Ska vi berätta lite grann om Bowen, vem han var? Ja, det jag har fastnat för, det var ju att han var ju professor i psykiatri och arbetade ju under 50-talet den traditionella psykoanalytiska skolan. Men han hade specialiserat sig på människor med svår psykisk sjukdom och framförallt schizofreni då. Han var inte nöjd. Han kände att han aldrig nådde fram med de metoder som då fanns tillgängliga. Han lyckades få fram ganska mycket medel, alltså bland annat National Institute of Mental Health som gav han pengar att genomföra olika försöksverksamheter. Och då bland annat tog han in de här människorna som hade schizofreni till campus och kunde följa dem då nära dagligen. Han märkte när de hade besök av familjen att de här människorna var mer dysfunktionella när de hade en relation med mamman och en pappan. I de flesta fall, får jag väl lägga till. Och det här gjorde ju att han började förstå att det handlar inte bara om den här individen, utan det handlar om det sammanhang där han fanns i. Individen, eller hon eller han fanns i. Och man kan lägga till där då att det var ju det klassiska han tittade på den här symbiosen. Ja. Men sen såg han ju att det hände någonting när pappan kom in i rummet. Att det var någonting med relationerna. Och så började han på att titta, varför gör mamman som hon gör? Ja, då var han ju tvingad att titta i hennes familj. Och varför gör pappan som han gör? Då började han på att utforska i pappans familj. Och det var ju inte nog, för han behövde ju veta varför det var som det var i deras familjer. Så då behövde han ju titta på nästa generation också. Och sen det som jag fastnade för, det var ju hans slutsatser. Efter en empiri som är lika omfattande som Darwins, så blev det att de här strategierna som jag ser i de familjer där de har en schizofren familjemedlem, de finns ju i mitt system också. Ja, just det. Det blev ju väldigt, för han blev ju anklagad för att det här gäller ju bara de som har dysfunktionella sjukdomen. Men då gjorde han ju liknande på högpresterande, olika familjer inom olika samhällsklasser, och han fann samma mönster. Och det jag älskar med det här och överhuvudtaget teorin, att det handlar inte om att det är ett syndabockar och skuld, utan det handlar om att förstå dynamik i relationerna. Vad är det för som bygger upp den här stressen och pressen? Och det blev ju också 8 koncept där han till och med bara på titta på samhälle. Hur återspeglas de här 8 koncepten i samhället? Så att de här podden som vi nu gör,
Den kommer att handla om de 8 koncepten och sen ska vi avsluta med lite övergripande delar. Vi kommer säkert att göra några avsnitt till, men det kommer att börja med de här 8 koncepten. Just det. Och vad har man för nytta av det? Ja, vi kan väl säga vad vi har för egna erfarenheter. Som handledare så har det ju varit fantastiskt att arbeta med en metod och teori där vi hela tiden jobbar utifrån fakta. Där deltagarna verkligen blir delaktiga. Det är inte så att jag står och talar om någonting som kommer vara bra eller nu lär ni er det här och tar med er det. Utan de arbetar med fakta i sitt eget sammanhang och ser då också konsekvenserna av vad som har hänt i det sammanhanget. Och det är en livslång läroprocess som vi introducerar i med de deltagare som har ingått i grupperna. Det är ju samma för mig själv. Jag lär mig dagligen nya saker utifrån det här synsättet att när jag får ny fakta så kommer det upp saker som gör att jag förstår vad som har hänt omkring mig i mitt nära emotionella system. Sakta men säkert så genom att förstå de här koncepten så förstår man hur de interagerar med varandra. Att man kan inte bara säga att ja, men det här, de där 2, det är en typisk triangel. Utan man tittar på flera saker. Projiceringar och trianglar och över- och underfungerande och så vidare. När man börjar få det här rastret att analysera med så blir man ju mindre reaktiv. Man kan ju faktiskt gå hem och sova på saken ibland. Jag tror väl aldrig jag gjorde förut utan jag ville att man skulle lösa problem på sekunden och det var ju för hur jag var danad sådan. Och sen så tänker jag också konflikter. När man har förstått hur förutsägbar vi människor är så kan man ju till exempel få hjälp att analysera konflikter på ett annat sätt. För det är ett visst recept som ingår i varenda konflikt och det kommer vi ju att komma in på senare också. Ja, just det. Det handlar ju hela tiden om att flytta fokus från individen till det sammanhang som jag är beroende av. Och det är viktigt att lägga till, för många frågar ju var går gränserna för de här emotionella sammanhangen. Och det är ju där det finns ett beroende. Och det första är ju familjen och den allra viktigaste. Men vi tar ju med oss det, så vi är ju beroende på arbetsplatsen. Vi kan vara beroende bland våra nära vänner och så vidare och så vidare. Så vi tar ju med oss det här förhållningssättet som vi är präglade i vårt ursprungliga sammanhang. I alla andra sammanhang som vi är beroende av i livet. Och genom hela livet skulle jag vilja säga också. Nu har vi pratat lite grann om Bowens teori. Vi kommer förstås att fördjupa det här. Några exempel har vi gett och jag tänkte att jag ska ta ett från min ursprungsfamilj. Ja. När jag skilde mig så var det en ganska sårig skilsmässa. Och jag förstod inte då, för jag hade inte förstått hur jag var danad. Men i min familj så var det ju viktigt att min pappa mådde bra. Så när min pappa mådde bra, då mådde vi bra. Så att jag utgick från att det var min uppgift också när jag skilde mig eftersom vi hade barn. Och se till att pappan mådde bra. Det var inte de bästa strategierna som vi gjorde, det var inte de bästa lösningarna heller. Men nu i efterhand så kan jag se att det var ju förutsägbart. Så mer om det kommer vi prata vid nästa avsnitt. Vad ska vi säga? Tack och hej! Välkommen åter!